du attraherad av mig? Kände en aggressiv kåthet. Mikael och jag, vi är ju kända för att vara gränslösa. Jag och Mikael kommer att rollbesätta skådespelare, alter ego. Från och med nu så är ni alltid i era karaktärer. Genom alter egona kommer vi att kunna synliggöra de vi varit, de vi är och de vi vill vara. Jag känner för att onanera. Nu, det här är jävligt intressant. Jag tänkte, du och jag kanske skulle kunna skaffa ett barn. Producenten, han köpte en strap-on till mig. Ska du använda den på mig så får du gå varligt fram. Vad är det du tog med dig här på kylen? Hur långt skulle du kunna tänka dig att gå som skådespelerska? Jag skulle kunna göra allt för konsten. Ah, jävlar! Vad vill du att det ska resultera i? En jävla bra film, helt enkelt. War marks!